Ja, det är Nyberg. Ja, en par hundra meter från villorna. Ja, det är en skogsdunge. Ja. Ja, bra. Tejpa platsen och kom in med det med en gång. Så sätter vi var på det. Hej. Alba Nyberg. De har hittat spår av handgemäng och löv med blod på. Handgemäng? Ja, man pratar så. Slagsmål, man. Ja, då har vi kollat de här uppgifterna om fyrverkeriet. Och det var inget fyrverkeri den natten, det vet vi nu. Alltså, det börjar bli lite tålamodsprövande det här, Olle. Och jag vet inte vad du tror att det här ska leda till, men det verkar så korkat alltihopa. Ni ska skrämma iväg inbrottstjuvar och avbryta det hela klockan ett på natten. Ingen av er verkar vara mindre begåvad, allra minst du. Du är läkare, är du lika slarvig då? Vi såg en inbrottstjuv. Ni såg en inbrottstjuv? Vi såg en man som hade gjort ett inbrott och vi skrämde iväg honom, det är allt. Mm. Han såg oss och så sprang han härifrån och då tyckte vi att jobbet var gjort. Varför har du inte sagt det här förut? Ingen av er har sagt någonting. Det var en jävla kriminell jävel som har terroriserat oss med inbrott sen i början på sommaren. Och vad lägger ni ner för resurser på det? Ja, inte ett jävla skit. Men en brottsling får lida. Ja, då jävlar! Han var ingen brottsling. Det var inget inbrott. Mm. Det var en hantverkare som var i ert villakvarter för att hämta verktyg. Mitt i natten. Uppenbarligen. Och nu skulle jag vilja veta exakt hur den här mannen har fått lida. Vi fick tag i honom. För att hålla fast honom. Vi försökte hålla fast honom så att ni skulle kunna komma och ta hand om honom. Men han gav sig på oss och då började vi slå honom. Och vi slog honom ganska rejält. Men vi lät honom vara där. Han var inte död. Han var jävligt långt ifrån att vara död. Vi slog honom, men vi dödade honom inte. Vi lämnade honom där. Så gick vi därifrån. Och jag har inte mer att berätta om det här. Okej. Förhöret är avslutat. Jaha, ska ni spärra in mig nu eller? Nej, nej. Du kan gå. Du kan gå hem. Men du får inte resa någonstans. Hej. Jag kom så fort jag kunde. Ja. Du ville visa mig något? Ja. Källaren. Ja. Kom. Det här. Jag vet inte vad det här är. Ingenting är vårt. Saker att prata om. Ja, jag har tittat lite på det här nu. Ja, men titta, nu börjar man ju se någonting i alla fall. Ja, jag fick jobba med det också. Ja, det är väl klart. Alltså, det är en kvinna. Hon kan vara vad som helst mellan 30 och 45. Kanske äldre, men inte yngre än 30. Mellanblont hår som ser ut att vara slingat. Ja, det är svårt att säga någonting om eventuell dödsorsak, men det finns märken här på halsen. Om hon är död så är hon omhändertagen omedelbart efter avlivningen, vilket betyder att förövaren måste ha planerat dådet och lindat in henne i plasten på en gång. Ja, det är vad jag kan säga, utan en kropp. Men du säger att hon är död. Vet vi med bestämdhet att hon är död? Nej, det enda jag kan säga är att hon ser död ut. En är borta och en ser död ut. Den där plasten då, kan det vara sån där plast som man använder när man målar? Ja, det kan det mycket väl vara. Jag måste tyvärr iväg på match, men kan jag ta med de här bilderna så får du tillbaka dem imorgon. Så ses vi. Tack, Karin. Tack. Jag kunde inte göra någonting annat.
Det där fyrverkeriet du snackade om, det var ju inget fyrverkeri den natten. Det var ju ingen jävla fyrverkeri. Och då bara rann allting ur dig, eller? Vad skulle jag säga då? Du kunde väl ha sagt vad fan som helst? Jävla idiot! Så, lugn. Vad sa du mer? Att du stod och tittade på när vi gav honom stryk, eller? Du kanske försökte få oss att försöka sluta, var det så? Jag sa bara som det var. Vet du, jag tror att du ljuger. Som jag minns det så var det ju du som gav dig på honom, ditt jävla psyko. Jag sa att det var vi. Det var du! Ja, du var ju rätt galen. Det var väl allihop, eller hur? Och vad så är det ju bara du som har spöat upp din fru. Va? Den lär ju komma fram, det kan du ju räkna med. Hela området vet jag om det där. Jag har aldrig spöat Magdalena. Kan du gå ut ur min bil? Nu går du ut ur min bil, jag mår illa. Kan du gå ut ur min bil? Du hör ju vad jag säger. Du går ut ur bilen, nu! Jävla kärring. Stå inte ut med honom. Vad kryper. Okej, okay. Vi får säga så. Jag försökte täcka upp för honom. Han fick ett jävla psykbryt och bankade skiten ur den där killen. Fick vi stopp på honom? Ja, visst. Ja, det är bra. Ja, men vi säger så. Ja, tjena. Hej. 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 Förlåt att vi är sena. Jag har precis pratat med det andra laget och... Jag har väl en tråkig nyhet och en rolig. Vilken vill du ha först? Den tråkiga är att det blir ingen match. Men den roliga är att vi vann matchen! Ska vi köra mot föräldrarna istället? Vad säger ni föräldrar? Ska vi spöa grabbarna? Ska vi spöa ungarna, frågar jag! Kom igen då! Ska inte du vara med? Nej, det var föräldrarna och grabbarna. Men du sa att du har spelat i Division 2. Ja, men det var länge sedan. Skit i det då. Men du, Elias. Häng på. Häng på. Min pappa. Det är sånt som... Ja, jävlar. Det här kommer jag få. Sota för imorgon. Du... Jag och Peter, vi skulle vilja berätta något. Okej? Okay. Om den där kvällen. Det var ju inte alls som Ola sagt. Okej? Okay. Peter och jag, vi misshandlar inte den här killen. Det var ju Olle. Till slut så fick vi loss honom och försökte vi hjälpa honom. Så han har haft det tufft hemma med familjen. Det var jävligt dumt gjort av oss. Ja, jag förstår. Ni kan titta upp på stationen imorgon så kan vi ta det då. Imorgon, bägge två. Ja, bägge två. Du, förresten Ralf, när du målade om där hemma, vad la du på golven? Plast eller vanligt papper? Plast. Okej. Tack. Ja? Ja, tjena. Det är Janne. Har du kollat klart på fotbollen? Nej, jag har inte sett på fotboll. Jag har spelat fotboll. Alltså. Ja, vad gjorde du? Vi har varit hemma hos Jarek.
Och han har hela källan full med stöldgods. Du är fin med check, va? Ja. Förstår du? Hej, pappa. Oh, hej, Elias. Hej, hur gick det? Vi vann. Ah, vad kul. Var du också med och spelade? Ja, oh, de tvingade mig att vara domare. Jag har sjukt ont i benen. Vi spelade mot föräldrarna och han där gjorde självmål. Vilken han? Nej, men du stukade foten. Nej, det är far. Aj, aj, aj. Hej, gubben. Gick det bra? Ja. Hej. Det är du som är Kurt, va? Ja, just det. Ja, jag är Henrik. Det är jag som är pappa till Elias. Ja, just det. Ja, jag hörde att du också var med och spela. Ja. Gav hjärnet, säger jag. Ja. Ska jag bara sätta av mig skiten nu? Ja, jag förstår det. Jag ville bara tacka dig för att du har gjort det här för Elias. Det var länge sedan jag såg honom så glad. Ja. Tack. Kom in. Du, jag vill bara säga att jag skulle ju sagt till dig att Henrik var här, alltså att jag känns det som att jag försöker dölja en, jag vet inte, det gör jag inte i alla fall. Vi behövde bara få prata utan barn. Okay. Utan att någon av oss lägger på luren. Jag menar, han bor på hotell, han reser imorgon. Får jag bjuda dig på någonting? Ett glas vin eller? Nej, jag måste hem till barnen ett glas vin då kanske. Sätt dig. Sätt dig. Jag satt och jobba. Ja, man gör ju inget annat. Du är inte en sån där som tar med dig jobbet hem, va? Nej, absolut. Nej. Inte. Jag ser det. Kom ni fram till någon idag? Du och din ex-man. Nej, det gick inte alls. Nej. Faktiskt första gången vi träffas efter. Alltså, det känns väldigt konstigt. Det gör det. Mm. Vi kan prata om något annat, va? Just. Berätta, hur gick det med polacken till exempel? Hur gick det med husrannsakan? Jo, de hittade en massa pengar som hans fru inte kunde redogöra för och sen massa med stöldgods. Vad hette han, den där mannen som ni förhörde, Olle? Sörgen. Bor han uppe i Acka-området? Ja, just det, på Nils Olgerssons väg. Ja. Då var det hans fru jag träffade. Magdalena, heter hon inte så? Just det, de ligger tydligen i skilsmässa. I så fall träffade jag henne på kvinnojouren. Han hade misshandlat henne. Ja, mycket är det. Ja, så det syntes. Hon ville såklart inte anmäla. Hon sa att hon bara tänkte lämna honom. Du, skulle du känna igen henne om du såg henne? Ja. Det kan vara hon. Det kan vara hon. Du är inte säker, eller? Det måste vara hon.
vet att mina barn har tagit in mig. Vad fan, det är inte för mycket med hjälp med dem! Vad var det någonstans? Jag har själv talat med Magdalenas mamma. Och hon har inte sett Magdalena på flera veckor. Jag vill ju inte förstöra festen, men vi pratar om två mord och vi har inte hittat en enda kropp. Men vad säger du nu? Du har ju själv identifierat kroppen som Olles syster. Jag måste se det här från försvarets sida och allt jag kan säga är att jag ser en ganska konstig bild på en kvinna som inte kan hitta. Tagen av en, ja, kriminell person. Som vi inte heller kan hitta. Ja, vi får se vad den tekniska undersökningen ger då. Och förhöret nu med Olle Södergren. Han är din. 6 timmar. Hej, det är jag som är Åsa Ljungberg. Svartman, ja? Jag vill att du lyser Magdalena Södergrens bil. Inviterar och pratar med alla hennes vänner och kollegor och släktingar. Och förresten, vad jobbar hon? Hon var skyltansvarig på Lens. Hon hade ju bland annat hand om de här skyltdockorna som du... Ja, just det. Det var ju jävligt lustigt. Ja. Vad är det egentligen Olle är misstänkt för? Han har ju redan gett dig de uppgifter han har angående den här mannens försvinnande. Klockan är 10.45. Kurt Wallander inleder förhör med Olle Södergren. Närvarande försvararen Åsa Ljungberg. Olle, du har tidigare sagt att din hustru reste till sin mamma den 11.11. Var det så? Ja. Det här är den försvunne Jari Kotsiras mobiltelefon som har en inbyggd kamera. Och den har tydligen kommit till användning. Och jag skulle vilja att du tittade på den här bilden. Och berätta vad du ser. Ta tid på dig, titta noga. Det är Magdalena. Din hustru. Olle, du är misstänkt för mordet på din hustru Magdalena Södergren och på Jari Kotsira. Det här är helt nya anklagelser och jag kräver att få ta del av det material som finns i fallet innan Olle kommer svara på några som helst frågor. Förstår du det? Jag vill tala igenom med min klient och jag vill få tillgång till förundersökningsmaterialet nu. Varsågod. Försvara det här med näbbar och klor. Klockan är 10.50. Förhöret avslutat. Så tar vi pausen alltid. Olle, kan jag få mobilen? Kurt, du vet att hon kan anmäla dig för det där. Om det inte är han, om han inte visste att hon var död. Ja, men det visste han. Den bild som jag visade honom var inte hans hustru strypt och förpackad. Utan det var en skyltdocka invirade täckplast. Han sa att det var hon därför han visste vilken bild som fanns i telefon. Han visste att hans hustru död. Han visste exakt vad han skulle få se. Ta en promenad. Kurt, man har hittat Magdalenas bil i centrala Malmö. Parkeringen var betalt för ett dygn med kort, hennes kort. Så jag körde alla hennes transaktioner och det här var sista gången kortet användes då för att betala parkeringen. 5 över midnatt. Men det gjordes ett uttag här i Ystad en timme tidigare på 1500. Men inga större uttag? Nej. Nej, det är bra. Han är ingen idiot. Han skulle inte använda sina egna pengar för utpressning. Och Magdalenas jobb, var du där och pratade med dem? Ja, ingen förstår någonting. Hon hade sjukskrivit sig. Hon smsade in sjukanmälan. Ja, vad en tur det var. Ja, kanske han, Olle. Bra, så bra, bra. Alltså, då måste han alltså ha kört till Malmö med hennes bil och lämnat den där. Det går inget att åka tillbaka till Ystad så dags. Sen måste jag ta en taxi, kolla med alla taxibolag. Ja. Och se efter om bankomaten var kameraövervakad. Har du förstått? Ja. Bra. Hej. Hej.
Ja, det är Nyberg. Kläderna. Kolla om det finns lediga stövlar. Allting är nytvättat och rent och prydligt. Okej. Ja, i uthuset så hänger en fristadsoverall och så står det ett par stövlar med träneringssand på. Jag förstår. Ja, och så är det några spadar som har använts i trädgårdsarbetet här. Men... Är det nygrävt på tomten? Ja, gräsmattan är ju nyande. Okej. Ja, man kan lyfta på den. Det är en sån där som man kan rulla ut. Rulla ut? Ja, rulla ut. Okej. Vi rullar av hela jävla gräsmattan. Min klient förnekar bestämt att han haft något att göra med något mord på vare sig Jare Korsira eller sin hustru. Han mår mycket dåligt efter bilden som du visade. Förstår inte du att Olle är fruktansvärt orolig för vad som kan ha hänt hans hustru? Och här kommer du och visar någon bild som... Ja, jag vet faktiskt inte riktigt vad den föreställer. Olle, kan du med säkerhet säga att det var din hustru du såg på den där bilden? Är det du eller jag som håller i röret? Svara. Jag vet inte. Jag blir så orolig. Mm. Ni låg i skilsmässa, eller? Det är mina barns mor. Och din hustru besökte aldrig sin mamma. Var det så? Jag vill att det här förhöret avbryts omedelbart. Hade den här mannen inte varit läkare, svensk medborgare med namnet Södergren, så hade det aldrig gått till så här. Den här killen är skyldig, det är mördare, och ni släpper honom av kroken. Vi har inga kroppar, än mindre mordvapen och vad gäller motiv. Jag vet inte om dina antaganden verkligen... Kom in. Ursäkta, men jag har kollat alla taxibolagen nu och det är ingen som haft en körning mellan Malmö och den där natten. Tyvärr. Och den här bankomaten var inte kameraövervakad. Vi har kollat upp Södergrens telefon, både hans fasta och hans mobil. Och han har sammanlagt ringt sin hustru 167 gånger sedan hon försvann. 167 gånger, Kurt? Ja, men vi måste vidga vyerna här. Ja, men det är klart som fan att den där killen inte är någon dumskalle. Alltså, han rör inte hennes pengar. Han tar sig hem från Malmö på annat sätt. Han ringer manus på hennes telefon. Den tekniska genomgången av hans hus gav noll. Kurt, noll. Ja, de håller på att packa ihop nu. Ja, vi lär ju få ett jätteskadestånd på oss. Ja, men det här med utpressning som du är inne på, det stämmer inte. Okay. De här 20 000, var har han fått dem ifrån? Han har pengar, men han tar inte ut några. Alltså, bortsett från allt juridiskt skit. Tror ni på allvar att det inte är han? På allvar? Alltså, Katarina, med handen på hjärtat, kan du se mig rakt i ögonen och säga att det inte är han? Ja. Ja, okej. Okay. Ja, det är bra, men jag tror det inte. Vi kan inte lägga ner mer resurser på det här nu. Det är två personer som är försvunna tills någonting annat dyker upp. Okej. Då ser jag upp mig med omedelbar verkan och tar ut min inneboende semester och går hem för gott. Nej, men Kurt, varsågod, Martinsson. Nu har du din chans. Och så hälsa Elias att jag hämtar honom på söndag till invigningen. Men gå in i så länge så kommer jag. Mm. Daniel Fredén från Kvällstidningen. Det är du som vänta. Det är du som bor här eller? Vad är det som har hänt? Har du något att säga? Eller så kan du ringa till mig. Du kan ta mitt kort. Nej, jag kan prata. Okay. Det är så att min hustru är försvunnen och jag är på inga grunder anklagad för mord. Ja, jag vet. Och det är djupt kränkande. Du kan ju se själv vad som hänt här. Varför har de grävt upp här? Jag vill bara mitt... Förlåt, jag vill bara att min fru ska hittas igen i livet och jag vet att hon lever. Asså? Och jag vill... Kan man skriva om det är någon som har sett någonting, om det är någon som har... Vad som helst, att de hör av sig till dig omedelbart. Om de ja, har visst, sett något. Tips. Har du något emot att jag har... Ja, visst. Kan man lägga in en bild på Magdalena också? Självklart, Magdalena. Södergren. Alltså det här är ett jävla helvete alltså.
Men för barnens skull så måste jag vara lite stark här. Ni får ursäkta mig. Okej. Lycka till du. Ralf, kom och kolla på det här. Hörru, nu tar du och sticker härifrån. Hör vad jag säger. Det är fan trakasserier det här. Vi poliser gör som alla kriminella. Vi återvänder till brottsplatsen. Jävla svin! Hör du inte vad jag säger? Du sticker härifrån, din jävel, hör det? Annars ska jag mörda dig, din fan! Mig också. Olle! Olle! Jävla oss! Jävla oss, Olle! Jävla oss, gå in nu! Olle! Sluta! Du jävla oss, se dig, tjej! Förlåt, Olle. Jag har haft det lite svårt. Är det du som är sheriffen här i området? Stick härifrån nu. Vi vill bara lugn och ro. Lämna oss i fred nu! Olle, kom. Olle, kom. Gå in. Kom nu, se. Kurt, kan du stanna ett tag? Jag måste få prata med dig. Kurt, kan du stanna? Vad håller du på med? Jag tog en promenad. Nästan 10 000 steg. Olle Södergren ringde mig och säger att du står och glor utanför hans hus. Ja, ja, just det. Jo, jag tog nog den omvägen. Jaha. Du vet att det kallas stalkning, förföljelse. Jag kanske tvingas döma ut ett besöksförbud. Det är pinsamt, Kurt. Det är vad det är. Ja, men just nu så upplever jag att det är du som förföljer mig. Herregud, är du barnslig nu? Välkomna, ska ni vara alla. Jag säger bara, äntligen står vi här med våra nya plan. Vi har samlat, tjatat och gnatat på kommunen. Och nu ligger den här under fötterna på mig. Tack ännu en gång till alla som har arbetat för att sätta fotbollen på kartan i Ystad igen. Tack. Nu blir det match. Det är kul att få spela på den här planen. Jag har tagit en plats i laget, ja. Ja, men vad fan, du är ju bra. Klart du kan ta en plats i det här laget. Jag vet inte om det. Kom igen, kom!
Du, är det något fel på plan? Ja, det är de här polackerna som har slarvat. Det har ju slarvats med hela anläggningen. Ja. Skulle ha haft en läktare där borta, men det hade vi inte råd till efter inbrottet. Vilket inbrott? Ja, det var ju ett inbrott här nyligen. Hela kassan rök. Och vad gjorde ni? Kom hit, titta lite, inte mer. Var det två unga poliser så? Ja. Hur stor var kassan? 20 000. Som ungdomarna hade slitit hårt för. Titta! Du är blind! Okej, tack. Är det glatt här? Ja. Varför har du inte berättat att det var inbrott här? Därför att det var ett vanligt inbrott. Kassan var försvunnen. Ja, men ingenting annat. Nu, håll käften. Nu går du ut på plan och säger till dem att vänta med matchen. Katarina? Katarina, det är Kurt. Nu vill jag att du lyssnar på mig för det här är jävligt viktigt. Jag är på invigningen och jag vill att du utvärder den jourhandsaken. Vi måste ta bort planen. Riva upp den nya planen? Jo, du hörde rätt. Vi måste ta bort planen. Ja, men nu får du väl ta och ge den. Nej, nu... Nej. Det räcker inte. Det räcker inte med att... Du känner dig säker, Kurt. Nej. Mertensson, ta med Svartman och kom hit till planen. Vi måste bryta matchen. Säg till grabbarna att sätta sig där. Gå och sätta er här. Vad är det som händer? Jag kan inte förklara det just nu, men vi måste bara bryta matchen. Kära publik, vi blir tvungna att ha ett litet uppehåll. Under tiden så kör vi dragning i lotteriet. Väldigt fina priser. Match i England. Resa. 10 minuter. Vi avbryter matchen och plockar bort planen för att det är alla deras svartjobbare. Planen ska rullas bort. Den ska bort. Jag trodde du hade slutat. Den ska bort. Titta på dig, Sergen. Sergen! Kom här, Sergen! Stopp honom! Nej, inte dit, inte dit, inte dit. Ska du eller jag ta förhöret med Olle Sidingen? Ja, jag tror att jag tar den passningen. Ja, det är bra. Svartman, du åker till Jarks hustru och berättar att vi har hittat honom. Okej. Ja, precis. Det är mina barn. Jag ska prata. Hej. Hej. Pappa kommer tillbaka snart. Ska du vara duktiga nu då? Ja, Theo. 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 Theo! Stanna kvar här, lova mig det, okej? Okay? Theo! Theo! Theo!
Kommer du tillbaka nu då? Ja, men det är väl klart. Jag hade ju rätt. Och alla vi andra hade fel. Känns det bra? Ja. Och så vinner du den där resan till London också. Grattis, hörru. Snart spricker du väl. Magdalenas död. Det var en olycka. Jag pratade med Olle. Och han berättade att hon ville lämna honom. Och så blev det ett jävla grel i trappen. Och de stod och slet i hennes väska. Och så lossade ena handtaget. Och hon föll ut ur trappen och bröt nacken. Hur vet du att det är sant? Nej, det vet jag inte. Men vi undersöker både trappan och väskan just nu. Så gömde han henne i källaren. Han förstod att han skulle bli misstänkt för att ha kastat henne ut ur trappen. Han gjorde det för barnens skull. De skulle han ju ha förlorat i alla fall när han blev upptäckt. Jo, men han fick panik och tänkte att han skulle klara sig undan. Och så när gjorde Jarek inbrottet och upptäckte kroppen i källaren. Varför måste han dö? Han hade ju fått sina 20 000. Ja, han ville ha mer. Och när Olle och grannarna hade misshandlat honom så gick han tillbaka och gjorde det med en sten. Barnen då, vad hände med dem? Finns någon moster i Borås? Ni är långt borta för små barn. Utan föräldrar, uppryckta sådär. Vad hemskt. Du, jag tänkte gå hemåt och ta en sväng med Jussi. 5000 steg. Vill du locka mig in imorgon? Nej, jag har ju stegräknaren. Du, tack. Och så den här Londonresan som jag vann, den var ju för två. Och som jag minns så har jag förbundit mig till ett visst sällskap. Kurt, jag är inte ett dugg intresserad av fotboll. Nej, men jag har också svårt att tänka mig sin match utan att tänka på att det ligger lik under plan. Men det finns ju annat man kan göra i London. Jag vill alltså, men jag... Barnen, ja. Fråga Henrik, han kan väl komma hit under en helg och umgås med dem. Det tror jag han vill. Tack. Snyggt. Precis. So cruel, the things I see.